Hej, hej, hej sanna allihopa! Välkommen tillbaka till en ny video. Hej alla bästa följare! Jag vill idag tacka er för all er fin support ni har gett mig genom åren på Youtube. Ni, alltså, ni är alltså otroliga! Du Emelie, hoppas du ser den här videon. Tack för din support! Och du Diego, tack för er support. Jag tackar så sjukt mycket och du alla, tack för era för er support. Ni är otroliga! Emelie, du... Diego och du Albin, ni är otroliga på, med stöd till min Youtube kanal. Ja. Och du Elin, tack för din support, ditt stöd. Och du Kevin, och du Albin och allihopa som sitter och tittar på min Youtube kanal. Jag tackar tacka för er fin support, jag tackar er nu. Det har varit jätteskönt att få den stödet nu när jag har mått dåligt i lång tid. Jag tackar tackat sjukt mycket för det hjälper om att utveckla min Youtube kanal också. Ja, det har varit otroligt kul och få fina kommentarer på Youtube videos. Ja! Det hjälper min kanal, jag hjälper få energin igen och komma igång. Jag har liksom mycket energi. Förutom en sak som är privat nu i livet som inte ni kommer få veta. Nej! Den är hemlig. Jag säger inte vad det kan vara. Jag säger inte om det är bra eller då. Den är bara privat just för mig. Den kommer jag aldrig säga i mina videos. Det är topphemligt. Kommer inte hjälpa er. Ni som vill veta vad det är, kommer inte få veta vad det är. Det är privatliv för mig. Ja! Ja, men jag vill tacka för er fina support, era fina kommentarer. Och fortsätt lämna bra kommentarer på video och tips vad jag ska göra. Brukar jag inte säga det? Nej, men jag hoppas ni vill lämna era fina kommentarer i fortsättningen. Ja, att ni vill skriva era bästa videoförslag till den här videon så blir jag jätteglad. Vill ni se mer, ännu mer vloggar kanske? Det hade varit kul. Mer... Ah, jag vet faktiskt inte. Kanske Chris jag vet inte. Nej. <laughs> ja. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna video. videon. Tack allihopa, guys. Ni är bäst. Så jag gillar och kommentera. Prenumerera, sepprington, dela så missar ni alldeles i här videon. Hej då, glöm inte bort, ni bäst. Hej då.